Ja. 17 rest.
Okay. Essen. Ui. Also.
Ja, ich habe noch eine Schau. Baby Law. Also, du bist Jugger. Also, du bist Jugger, ja. Das ist auch die Profil, wirklich. Ich bin. Nej.
Nein. Hat sehr gewünschte Kostüm, ne? Hat er aber nicht viel. Hm? Det är så ostig att vi dricker upp av mig. Jag är färdig, ja. Ja, bra att det är bossen. Du drack svaren mot det här. Ja. Var kommer jag åt nästa gång? Men var det svaret när jag kom på den här med dem? Nej, jag känner mig. Ja, yppet så nästan. Ja, vi ser det. Ja. Thank you.
Helvete. Han ser att du bara ser in på oss. Ja, man är också. Ja, han är en drag på den här som är... Klarar att ha inte sig koncentrert. Ja, det är som är. Men han ser god... God bergsutmasse, eller vad? Ja. Nej. Vad är det?